kvällen den 28 mars. Var hade ni varit innan? Jag hämtade min bror. Vet du vem det var som sköt? Nej. Alex, spring! Mars 4 år, skottskadad. Behöver din hand lite här. Alex! Kan han bli helt förlamad då? Ja, det finns en operation som skulle kunna få honom att kunna gå igen. Men dessvärre så är väntetiden 2 år. Kan man göra det någon annanstans? Du måste veta att eftersom det är ett annat land så är det du själv som måste betala. Jag har sparat lite pengar. Ska bara fixa resten. Alla Michel tror att vi var inblandade i skit och att det var därför det hände. Man blir inte skjuten om man inte är inblandad i något. Var det inte så de sa? Varmt välkomna ska ni vara till Arbetsförmedlingen. Hej, jag heter Michel Lilic. Du måste nog låta lite mer positiv. Försök igen. Vi ska göra en husrannsakan. Vill du välja att ta några steg bakåt? Har ni vapen, ammunition? Vi har inte gjort något. Det är inte oss ni ska kontrollera. De skjuter oss en efter en. Det spelar ingen roll om vi är födda här. Vi ser inte ut som dem. Och det är vårt problem. Du kommer kunna spela igen. Jag lovar det. Då visste du att det var vapen? Klart jag inte visste, han sa bara att det var ett paket. Han som sköt mig, jag ska döda honom! Alex! Han får inte göra oss till någonting vi inte är. Vi gör inte sånt. Vi är inte kriminella, hör du? Så många gånger jag önskat att det var jag som blev träffad den kvällen. Det hade inte spelat någon roll. Det hade bara varit tvärtom.